sen så namn, alltså, fy. Det är, alltså, kan hon inte hitta på något bättre? Kommer du prata med henne nu, tror du? Ja, jag kommer prata med alla, naturligtvis. Men vi ska alla vara vänner. Det finns säkert mycket bra saker i henne, även fast hon har valt ett så konstigt namn. Fröken Snusk, vad tycker du om att tävla mot henne? Jag skulle inte bli kallad det. Det var ju ett fruktansvärt namn, alltså, fy. Det är, alltså, kan hon inte hitta på något bättre? Kommer du prata med henne nu, tror du? Ja, jag kommer prata med alla, naturligtvis. Men vi ska alla vara vänner. Det finns säkert mycket bra saker i henne, även fast hon har valt ett så konstigt namn. Fröken Snusk, vad tycker du om att tävla mot henne? Jag skulle inte bli kallad det. Det var ju ett fruktansvärt namn, alltså, fy. Det är, alltså, kan hon inte hitta på något bättre? Kommer du prata med henne nu, tror du? Ja, jag kommer prata med alla, naturligtvis. Men vi